Du vet inte, jag har klackat på älskling. Det är så här, eller jag är full. Jag tror att jag är nykter och sört. Får låtsas att vi är på en båt, vet du. Det är viktigt för oss. Ja. Fint, fint. Så, titta. God morgon från Visby. Vi är pigga, eller inte. Vi gick upp typ 5 någonting, jag vet inte vad klockan var. Vi ska åka färja här snart, hem till Sverige. Så att vi gjorde så här nämligen, att vi tvingade hotellpersonalen att fixa till frukost mycket, mycket tidigare. Så att vi hinner göra allting som vi ska göra, typ packa och greja och transportera oss och packa bilen och checka in på färjan och alltihopa. Så att personalen var jättegulliga, så att de har dragit igång det lite tidigare, så att vi är helt själva här. Ja, det är lyxigt. Gött. Mums för det baba. Så snart kommer vi till Linköping igen och gör det osäkert. Hej då.